Vilken service! Ja, man har fan mycket hjälp att åt mig när man blåser. Kan du kliva ut eller? Nej, jag sitter kvar. Jag tycker lika ett att få stå henne ut. Ja, nej men. Nej, jag håller dig. Det är nog från industrinas skål man får se. Vad säger du? Om man inte tar... Det är väl snart vid den här masten. Ja. Det är bara att ge järnet. Ja. Oj, nu vart det en mål. Visst är det här någon som kör nu? Ja, ja. Det var ålta en i ligen på tak där. Vart är det flagg nu? Nej. Nej. Men du får ju inte gå iväg. Man kan få ge igen det, om man gör det. Jo, nej men det var bra, jag har varit lite arg och det behövs.
den där framhjulet på den där lilla. Så att sådär hela, nej jag tycker ni är så lika halvt på sig för att få ta en kö. Ja. Nej, ta om han tog, han får inte runt bilen igen. Jag har grav med den här, är en 74 år. Det här är ju faktiskt en stor smådär. Körde vi Lindqvist eller? Lindqvist och så en till hit på egen. Hej vad, hej vad du talar då. Jajamän. Jävligt skönt att det började komma upp några år. Ja, hej, det var ju lite andra år. Ja. Lite kvar. Ja. Nu är jag plattan. Thank you.
Mattsson här. Vi har Sprutte 4, Erik Lennartsson, Vännäs, 3 poäng. Lucka 5 och sen har vi 109, David Johansson, Boliden, inga poäng. Vi har 128, Andrea Magnusson, Lundqvist, inga poäng. Det är 98, Erik Lindström. Thank you.
Thank you.
Thank you.